Idag är överkonsumtion en av de stora utmaningarna för ett hållbart samhälle. Hur ska vi tackla det här och hur ser framtidens hållbara affärsmodeller ut? Alltså en gång i tiden så växte jag ju upp i det här med att det finaste som fanns var slit och släng. Alltså det var lyxigt att få slita och slänga. Och nu är det ju egentligen tvärtom. Så att för att man ska åstadkomma liksom en, vi kommer inte sluta äta mat, vi kommer inte sluta vilja köpa kläder eller skönhetsprodukter eller inredningsartiklar och så, utan det finns alltid, tror jag, en lust till förnyelse. Men vi måste ju hitta ett sätt att göra det så att det kan hålla över tiden. Vi har ju bestämt oss för, och det är en ganska tuff uppgift, att försöka hitta cirkulära modeller. Det kan vara material, textilier som man återanvänder. Det är väldigt inne bland unga naturligtvis det här med second hand. Men det kan ännu mera kanske vara att man hittar produkter i vår koncern som är från helt annan del av verksamheten. Till exempel, jag tycker det är så lockande, spännband som man använder när man spänner fast last på lastbilar eller tåg eller fartyg eller så. De kan man kanske använda till att göra snygga kläder på Filippa K. Så det här håller vi på att experimentera med. Går det? Kan vi få det att bli både vackert, snyggt, hållbart och attraktivt? Vårt företag Martin och Servera, de skalar ju äpplen och apelsiner när de gör fruktsallad som de sen levererar till restauranger. Om vi kan ta det här skalen, istället för att slänga dem, så kan vi ge dem till soldatflugelarver som mat. Och soldatflugelarverna i sin tur kan användas som mat till nya typer av kycklingar eller till odlad lax. Då kan de kanske få de här larverna istället för att vi trålar våra havsbottnar. Skulle det här gå så är det ju helt fantastiskt, och vi har ju många nu i Sverige partner som håller på att arbeta med oss kring det här. Att man kan göra någonting sant cirkulärt. Finns det någonting du längtar efter? Det jag längtar mest efter, det är att det ska bli en sann förståelse för vilken planet vi har och vad vi gör med den. Så att vi ser vilken fantastisk jord vi har och att vi måste vara rädda om den. Det längtar jag efter, ja, jag kan säga dagligen så tänker jag på det.